Assumiu o toro! Han skjuter mig! Alltså vi måste... Vi måste reporta dem här. Ja, vi måste reporta dem. De här ser ju hardcore. Fan är det? Nej, alltså... De är hackar. Alltså, kom igen! Ja, de är under marken. Nej! Anton, kan du anmäla dem som dödade dig? Ja. Låt Anton dö så får han anmäla. Ja. Så. Anmäla. Fan vad irriterande. Så jag hatar såna människor. Det är jättemånga här under. De är ju ett helt lag. Det är ett skåd alltså. De försöker skjuta ner mig här. Kom och se dem, alltså vad ser jag på fan nu alltså. Aj! Alltså vad är det här? Det är riktigt! Jävla fuskare! Alltså! Det här är inte kul. Jag fuskar sönder. Alltså vad ska man göra? Jag reportar i alla fall. Ja, jag reportar. Ja, du får också reporta. Det är bättre om alla reportar så att det blir större. Oj. Man kan ju skita med att lägga ut den här videon på Twitter och se åt alla och reporta. Nej, kolla, nu kommer de döda mig. Ja, då kan vi spektata dem. Nej. Jo, det kan vi. Och bara ha bevis. Nej, vad? Ja, men det kan du göra. Filma du då. Ja. Shit! Nej, alltså jag ska reporta dem också. Alltså, kolla det här. Report, alltså... Tja, tråkiga men... Reporta han. Just, vad heter han? W, han ska också reporta. Ja. Men hur gör man då? Under the map. Map glitch. Jag fattar inte ens hur man gör. Tryck på report bara. Och sen så bläddrar du ner och trycker X. Men jag håller in report player. Jag kan inte göra någonting. Jo, det kan du. Bläddra bara ner. Tryck ner och sen trycker du X. Va? Tryck ner några gånger sen trycker du X. Jag kan skriva något. Alltså kolla på det här va? Jag är using... Glitch